Hej tjejen! Här är det 4 minus ute. 4 minus degrees. Yeah, cold. Ja, härligt. Jag hade hellre bott i Costa Rica, men... Hade du hellre bott i Costa Rica? Ja. Eller flyttat till Portugal, alltså, som the Swedish family? Ja, alltså jag gillar ju vintern, men det är inte så kul att bo i det så här länge liksom. Hej och välkomna till en helt ny video. What's up? Med vintergänget. Ja, här uppe har det blivit vinter. Ja, så att vi har klätt på oss väldigt mycket kläder. Vi ska ut och springa och röra på oss. Yes. Det var ett tag sedan. Ja, en går med vagnen, den andra lubbar. Ja, vem börjar springa, älskling? Du. Okej, jag ska börja lubba. Wee. Där drar han iväg. Där kommer någon springandes. Min snygging. Ja, nu tar ni här på slutet. Och Siri sover. Tredje milen då? Hon sover. Förlåt. Nu väckte du henne. Så jävla onödigt. A few inches later. Det är så skönt att komma ut. Det är så lätt att glömma hur bra man mår av att bara komma ut och promenera och röra på sig. Även när det är vinter, även när det är kallt. Vi behöver den där energin som ja, naturen och att vara utomhus ger. Is it a prego runner? Yeah. Och Sispa, jag vill hem nu. Hej sötnos, har du varit ute länge nu? Vill du in? Vill du in? Vad söt det är. Kolla hur söt hon är. Yeah. Jag sa det, visst är det skönt att komma ut? Alltså, man behöver det. Alltså, det är mycket tyngre nu än innan jag blev gravid, men det är jätteskönt ändå. Jag liksom visualiserade mina mål medan jag sprang. Och där jag vill vara i livet, så psycho-cybernetics. Vad bra då. Ska vi trolla oss in i värmen? Yes. Hej och välkomna till köket med Solomon. Idag ska vi laga en rätt som vi fick tips av en... Vi fick tips av Nina Kitty. Ja, men jag blir nervös när du är med. Ja, men jag okej, hjälper jag dig försöka för slappna av. Okej. Varför blir du nervös? Fan, alltså, jag känner... liksom. Ja, men, jag känner prästa... Jag känner prestationsångest, nu ropar ungen, du är så bra på att laga mat. Vi fick tips av Nina Kitty, en finsk rätt som vi ska testa idag. Så det är en kollåda, väldigt enkelt och väldigt billigt. Vi kommer börja ha med liksom vad grejerna kostar som vi har i. Så ni kan se vad kostnaden per portion blir. Det ni behöver i den här maträtten då. Ska jag inte börja med det? Men du ska ju ha det här som första klippet, sen kommer det sen. Ja, men för nu förvirrar du mig. Vad skulle jag göra? Det här är ju intro. Du har inte visat något innan det här. Nej.
Och sen nu berättar du vad du ska i. Ingen kommer tänka på att det står kol i bakgrunden. Ställ bort tallriken bakom dig i så fall. Ställ dig vid så man inte ser. Okej. Okay. Vad ska jag göra nu då? Ja, nu syns den. Ställ den där på skärmen. Okej, okay, vad ska jag göra nu då? Nu ska du berätta vad du ska i. Alltså, och vi ska visa det bara säga. Att det här är fyra portioner. Fyra personer. Okej, okay, okej. Okay. Ja, det här, vi kommer laga för fyra portioner, så det har ni att utgå ifrån. Så ska vi börja kolla vad vi ska i den här maträtten? Det är väldigt enkelt. Och jag är väldigt taggad på det här med lådor, för det är, min mamma är halvfinsk, så varje jul och typ påsk och sånt hade vi alltid så här morotslåda och vad heter det, rotfruktslåda, någon sån rotfruktslåda. Så det ska bli asnice. Och vi åt faktiskt den här igår. Det är därför vi testade maten innan. Jag åt innan. Upp typ allt. Ja, du åt upp allt. Sen, sen råkade jag ha... Ska jag berätta vad det är med? Ja, berätta vad du gör. Ja, men sen... Alltså det var så gott. Och jag mådde inte illa maten. Men sen skulle jag ta bort ödlan. Vi har en ödla som husgör. Hennes bajs. Och jag blev så äcklad av det. För jag är så känslig för lukter och grejer. Så jag spytte. Så nu ska jag äntligen få mer kollåda och ha i magen. Vi vill ju testa maten som vi får tips om innan vi visar den för er. Och det var, vi båda blev väldigt överraskade hur gott vi tyckte det här var. Ja, man behöver typ inga ingredienser. Nej. Det är jättebilligt. Mm. Och det här kan man ju ha till andra maträtter. Alltså det är något jag rekommenderar er alla att ha till julbord. Jag typ en sån här, jag kan visa hur vi gör våra morotslåda sen. Ja. Som jag växte upp med. Och ha, som man kan ha till julbord. Alltså den är, alla som har testat den älskar den. Och har ni fler tips på rätter ni vill att vi ska göra, veganska då självklart, det är ju kriterier, så tipsa här nedan. Ska vi gissa på var den här maten kommer landa på per portion? Jag tror det blir 9 kronor och 50 öre per portion. Ja, då säger jag 7 kronor per portion. 7 kronor. Ja, men då kör vi igång. Ska vi kolla på vad vi har i den här maten då? Mm. Nu sköter jag kameran, hej då! Ja, men du får vara med lite, men som vi sa förra gången. Mm. Att du inte liksom påpekar min matlagning. Nej, jag ska vara tyst. Det här är vad vi ska ha i. Och egentligen är det kol, veganfärs och matlagningsgrädde. Och sen kryddar man efter liksom egen bevåg. Jag har skurit upp 500 gram kol här. Det är cirka 5 kronor i pengar. Ja, och nu på hösten är det ju billigt med rotfrukter. Och man kanske inte vill ha såna här stora bitar i, men vi kör på. Det är mat som mat. Lite mer olja. Vi steker med rapsolja, olivolja. Blir en del gifter när det hettas mer. Bränslet. Ja, det är lite svårt det med olja. Jag tycker inte... Jag har hört så mycket skit om alla oljor, så jag blir såhär, men jag vet inte vad jag ska välja. Exakt. Och jag steker på 4 av 6, så det är väl medelhög värme. Så det liksom blir lite mindre volym det här. Och få lite stekyta. Mm. Jag tror efter första gången jag lagar, jag tror jag stekte tillräckligt länge. Men jag tror man hellre vill steka lite för länge än för kort. Sen kan man ha en biträdande chef här i köket. Hej kaffis, är det någon som är hungrig? Det var lite kol, tror du hon gillar det? Kolen har gått i lagar på. Nej. Du säljer inte in det här så bra. Så nu ska vi krydda i örtsalt. Svartpeppar. Nu tror jag den börjar bli lite klar här. Lägg upp sidan. Så, vi kör i lite... Mycket färskor. Lite mer olja, det ska vi väga. Mm. Men först, jag vill ha... Det här var ju något som jag testade igår. Lite vitlök i. Mm. En vitlöksklyfta. Hacka med det. Så... Och i skalet av väldigt enkelt. Pressar vi ner den här. 350 gram vegofärs. Okay.
Så, lite vatten. Så smakerna blandas ut sen. Så. Och nu ska vi börja krydda då. Tänker jag. Okej, en halv umami buljongtärning. Så det blir 1 krona för en halv. De kostar ungefär 2 kronor stycken att bli omtärning. Yeah. Så. Och sen peppar. Så. Och sen lite mer salt. Det finns ju salt i buljongen, men vi vill ha lite till, så där. Tar vi lite cayennepeppar. Lite lökpulver. Lite ekologisk paprika, det ger en fin färg sen på hela... Man kan, om inte man har ekologisk paprika går det bra med vanlig paprika också. Mm. Okej, okay, jag har smakat av. Jag skulle vilja lite mer vitlökspulver bara. Okej. Okay. Så vi tar in en liten ingrediens härifrån. Lite vitlökspulver. Mm. Nu tror jag att den här börjar bli klar. Mm. Så, då är nästa steg det att blanda i kålen. Igen. Nu ska det här in i lådan. Mm. Nina som skickade tips på det här receptet, hon sa att hon föredrar lite fetare grädde, men vi har bara matlagningsgrädde, så det får bli det idag. Okej, 1 deciliter. Okej, vi kör 5 deciliter för enkelhetens skull. Vad tror du om det? Är det lagom blandat nu, älskling? Amazing! Det här är valfritt, det är inget som behövs, men vi har ju lite näringsjäst. Det ger en väldigt ostig smak. Nu ska vi se, vi sätter en timer här. Det ska bli lite fin yta beroende på vad ni har för förutsättningar, liksom hur stor formen är, vilken höjd och annat. Så gå på när det är lite fin yta, men vi sätter och kollar hur lång tid det tar innan våran är klar. 22 minuter har gått. Så länge tog det för oss. Nu tror jag att den är klar, så vi ska ta ut den. Där ja! Look at that! Omkring 20 minuter tog det för våran att bli klar. Taggad! Jo, vi räknade ut hur mycket det blev per portion. Summeringen var så här att grädden kostar 12,65. Färsen 20,55. Vitkålen 5 kronor, buljongen 1 spänn. Så räknar man med det, då blir det 39,2 kronor för 4 portioner. 39,2 kronor för 4 portioner och då alltså 9,8 kronor per portion. Då har vi inte tagit med näringsjästen, oljan. Så omkring 10 kronor. Är du hungrig? Ska vi hugga i eller? Osiris tyckte ju om det här igår, så att du verkar som en liten gnällig general. Hon är hungrig. Här kommer ett skepp från Finland lastat med finsk kålgryta. Mer. Det är gott. Jag tror som ett ja att du vill ha mer och inte spottar ut det. Tredje skeppet. Oh. Det där var bra betyg. Ja, titta, nu ser hon lite glad ut. Ser du lite glad ut? Så där, nu såg det plötsligt mycket trevligare ut med lite spenat, gurka och tomat. Billigt, gott, enkelt. Itadakimasu i Japan. Let's eat. Let's eat. Då hugger vi. Jag kryddade lite efterhand ska sägas. Lite starkare. Vi ska se om den här är bra. Och du gillar det med spice. Mm. Mm. Jag vill nog ha lite mer spice. Och lite mer salt kanske. Men annars var det bra det. Annars var det jättegott. Mm. Härligt.
konsistensen av det är jättenice. Men jag dock vill ha lite mer salt på, men det är jättegott. Mm. Det här är någonting extra som jag aldrig testat förut. Jag gillar att måla och rita, som många av er vet. Men nu ska jag spicea till det. Bob Ross känner nog många av er till. Så, ascool. Alltså han målar ju tavlor på under en halvtimme. Ja, han är död nu, men han gjorde det. Ja, han gjorde det. Så nu tänker jag testa följa en sån tutorial och måla en tavla klar inom en timme. Så här kan vi visa hur hans slutresultat är. Jag har gjort i ordning här med chips och dipp. Så jag kan sitta här och kolla någon målar. Först och främst kommer jag att välja ut de färgerna som han, det står i text här. Titanium white, den här vita och sen så Fetal och blue. Alltså det kommer stå alla färger man ska använda. Mm. Och då ska jag ta ut dem på den här. Så jag ska bara säga, snälla tryck tummen upp på den här videon och subscribe så vi har råd att köpa en sån här ordentlig palett till mig. Så jag kan ha till när jag målar. Vi har inte råd just nu. Han kör en teknik som kallas wet on wet. Så först ska han måla hela den här i vit oljefärg som är blandad med typ någon olja. Så det blir väldigt tunt lager, så det blir vått. Och sen ska man måla på det. Ah! Aj! En gång till. Aj, det är ont. Kan du ta det? Okej, då ska vi se hur vårt den här sitter. Jag har värmt upp den åt dig. Jag satt ju. Det gör ont. Nu har jag lagt på ett sånt här lager. Let's paint! Så det här är första gången jag försöker följa en sån här tutorial. Och det här är den första tavlan jag bara kommer måla i olja. Jag har bara gjort 2 tavlor i mitt liv. Ny dag, nya möjligheter. Jag avslutade på den här igår för dagen för att jag fick inte till det. Jag fick inte till det med bergen och jag bara hormoner och borderline, jag blev pissed och bara vill inte göra mer och tjafsade lite med min partner. Han ville att jag skulle fortsätta och jag var inte bara så arg. Skitsamma. Nu idag mår jag bra igen. Tänker jag klart den här. Jag stod säkert ungefär en timme igår. Så jag ska försöka klart den under 3 timmar. Ska se om jag hinner.
Bob Ross gör den här på en halvtimme så. Okej. Så nu sa Solomon, skit om inte bergen blir som du tänker dig. Gå vidare liksom så att jag blir klar. För att, ja. Yes. Let's get to it. Jag är chockad, det här är första gången jag gör berg med palettkniv. Och det är första gången jag målar någonting med såna här knivar. Vi skaffade dem häromdagen. Jag ska bara säga att när jag målat annars, då brukar det ta typ 30 timmar när jag gör en tavla. Så alltså det här är det snabbaste jag har målat i hela mitt liv. Och det är nog för att jag följer en tutorial och sånt, och så har jag lite erfarenhet för att jag tycker om att måla och rita sen innan. Men alltså jag är typ chockad över att jag lyckas göra vissa av de här grejerna och att det gått så fort. Så om du vill testa måla någonting, testa följa en Bob Ross. Thank you.
Jag trodde inte att jag skulle vara kapabel till att måla så här fort. Eller så här fint. What? Jag är chockad över att jag har gjort det här. Alltså, look at it. Jag ska komma och kolla. Vad tycker du? Jag tar den och säljer den. Vad tycker du? Nice. Hej då, tack för att ni tittat. Och Siri sover. Så jag är lite tyst. Jag behöver gå natten 3 gånger under det här tavelmålandet. Så hoppas ni förstår. Så tack för att ni tittat. Om du ser fler såna här videos eller när Solomon målar en tavla efter Bob Ross, så skriv i kommentarerna.